Huskroppen på hörnet kallas Hebbeska huset och står på det medeltida Gråbrövra klostrets mark. På 1500-talet fanns här ett hus där man präglade mynt. Senare, 1628 köptes tomten av riksrådet Johan Sparre som lät bygga på huset med tre våningar. Och med landhöjning och utfyllnader växte även tomten på höjden. På 1700-talet ägdes huset av köpmännen Robert Finlay och John J Jennings men sitt nuvarande namn fick huset efter att kommersrådet Simon Bernard Hebbe som var direktör i Ostindiska kompaniet köpte det under andra halvan av 1700-talet. Huset stannade kvar i släkten Hebbes ägo till mitten av 1800-talet, då staten köpte huset och det lät integrera byggnaden med det som idag kallas gamla riksdagshuset. Idag inrymmer fastigheten Kammaretten. Hebiska huset är statligt byggnadsminne och förvaltas av Statens fastighetsverk.